vardag. Ursäkta det extrema hejet, det var inte riktigt meningen. Jag tänkte göra en tagg för en gångs skull. Och då tänkte jag ta och filma den. Jag vet inte om jag har gjort någon tagg riktigt så mycket på själva bloggen tidigare. Möjligtvis har jag... Jo, någon tagg har jag gjort. Ja, skitsamma. Jag såg att Victoria på Varje natts bokhylla länkar hennes inlägg under här. Hon hade orkat, skulle jag vilja säga, översätta Would You Rather Book Tag som trallar runt på YouTube, snarare på BookTube. Jag har gjort den på engelska, det finns en länk till den här under. Om ni vill titta på den på engelska. Eftersom denna bloggen är på svenska så... Eftersom hon nu har varit så snäll och översatt den så tänkte jag att... varför inte? Jag känner på svenska också. Så här är den. Skulle du hellre... Tagg. Boktagg kanske man ska säga. Det är 10 frågor. Så vi kör igång. Fråga 1. Skulle du hellre läsa bara trilogier eller bara fristående böcker? Jag väljer fristående böcker för jag tycker att man får en mer avslutad berättelse än att behöva läsa serier hela tiden. Det är väldigt jobbigt att behöva liksom... Du måste läsa 3 böcker för att få en avslutad historia. Eller berättelse heter det. Så därför väljer jag fristående böcker. 2. Skulle du hellre läsa bara kvinnliga författare eller bara manliga författare? Jag vet faktiskt inte riktigt, men jag går på det alternativet som så otroligt många andra som i alla fall gjorde denna på BookTube körde. Och det var, jag tar kvinnliga på grund av J.K. Rowling. Hur sjutton ska man annars kunna få läsa Harry Potter? Liksom. 3. Handla i fysiska bokhandlar eller bara på nätet? Handla i fysisk bokhandel eller på nätet? Alltså, det är jättemysigt att gå in i en fysisk bokhandel, tycker jag. Men jag handlar ytterst sällan där, för det är så jäkla dyrt. Internet är så mycket billigare, så internetbokhandel, tyvärr. Skulle du hellre se att alla böcker blir film eller tv-serie? Jag tittar knappt på film, jag tittar knappt på tv-serier, eller inte alls skulle jag nästan vilja säga. Vi har ingen tv, vi kör bara playtjänster på internet. För att slippa sitta så länge varje gång jag ska kolla på någonting så skulle jag nog säga välja tv-serier i detta fallet. För det är ändå lite, oftast lite kortare avsnitt, eller kortare tidsperioder som du ser. Avsnitten brukar vara kortare än en film i alla fall. Det är dit jag vill komma. Fråga 5. Läsa 5 sidor per dag eller läsa 5 böcker per vecka? Det här är ett ganska lätt alternativ, åtminstone om man ser det till en, om man befinner sig i en utopi. Jag skulle supergärna vilja läsa 5 böcker per vecka, för då skulle min antalet olästa böcker hos mig, hemma hos mig, skulle minska något så in i 17. Om jag bara läser 5 sidor per dag så kommer det ta jättelång tid att läsa en bok. För att inte tala om att läsa flera, liksom. Så att 5 böcker per vecka. Sen har vi fråga 6. Skulle du hellre vara en professionell recensent eller en författare? Min fantasi existerar inte. Så det här valet är ganska enkelt. Det blir en professionell recensent. Fråga 7. Skulle du hellre bara läsa dina 20 favoritböcker om och om igen eller bara läsa nya böcker som du aldrig har läst tidigare? Jag tror det kan bli väldigt tjatigt att läsa 20 böcker om och om igen. Eller 20 favoritböcker om och om igen. Jag tror man blir trött på det efter ett tag. Så jag skulle säga alltid läsa nya böcker. Fråga 8. Skulle du hellre vara en bibliotekarie eller jobba i en bokaffär? Det här är lite av... skitsamma. Skulle jag säga.
Men jag är en ganska dålig säljare. Så jag skulle nog säga bibliotekarie i detta fallet. Faktiskt. Nästa sista frågan. Fråga 9. Skulle du bara läsa din favoritgenre eller alla genrer utom din favorit? Det här är en ganska lätt fråga. För jag vet verkligen inte vad min favoritgenre är. Jag har ingen aning. Så om man säger så då, så skulle jag väl läsa alla andra genrer utom min favorit. För att, ja, jag läser det mesta. Sista frågan. Skulle du hellre bara läsa fysiska böcker eller bara e-böcker? Alltså, om man ser till platsbrist som det just nu är i vårt hem, så skulle det vara superbt att bara läsa e-böcker, för de tar ju typ ingen plats. Alltså, de syns ju inte, de ligger ju på datorn. Men jag skulle nog hellre välja fysiska böcker, för att man får mer känslan av, alltså det är mer känslan när du håller i en bok som är lättare efter i detta fallet. Jag läser e-böcker också, det är inte det, jag tycker det är helt okej. Men de böckerna som jag tror att jag kommer gilla mest mycket och som jag verkligen liksom vill satsa på, de köper jag som fysiska böcker, för att det är roligare att liksom känna, ha boken i sin hand, lukta på den. Ja, jag luktar på mina böcker ibland. Och liksom känna den, känna på sidorna, ha den snyggt i bokhyllan och så vidare. Så ja, det var Skulle du hellre, boktaggen. Jag vet faktiskt inte vilka som har gjort detta, men ja, känner du för att göra den så kör på! Frågorna kan jag lägga här nedanför så ni slipper och skriva ner dem. Jag kan skriva dem här nedanför. Så har ni dem. Gör dem, det är jättekul att höra vad ni tänker och tycker om saken. Kommentera gärna då i det här inlägget. Om ni har gjort den, och med en länk till det. Skriv den eller gör en video. Gör vad ni känner för. Eller gör den inte alls. Alla är vi olika. Hoppas ni har en bra dag. Vi hörs en annan gång. Hej då!